huset hemland at the front there, so we will record this testimony, sound and vision. Det är åklagaren som sitter där som har begärt att du ska höras och som börjar ställa frågor. The prosecutor is sitting over there. He has requested your testimony, so therefore he will start by asking questions. Tack. Yes. Ja, James, kan du berätta lite för oss hur du kände Kai och hur länge du hade känt Kai? Okay, so James, could you tell us please first in which way you knew Kai and for how long you've known him? I knew him through work. He'd only been there for maybe 3 months, maybe 4. And I met him in passing a few times. But it was towards the end of the time, the last month, maybe the past 3 weeks, where we started talking and asking each other where we're from. Jag känner honom via jobbet och han hade jobbat där bara 3 eller kanske 4 månader. Och vi hade bara stött på varandra som hastigast. Det var mot slutet, de sista kanske 3 veckorna som vi började prata med varandra och fråga liksom, var kommer du ifrån och sådär. Mm. Han har umgåtts privat någonting? Had the two of you spent any time socializing privately ever? The night that it happened, that was the first time that we've hung out outside of work. Den natten som det hände, det var första gången som vi tillbringade tid tillsammans som inte var på arbetsplatsen. Kan du berätta om den kvällen, var ni var någonstans och vad ni gjorde i grova drag? Could you tell us about that evening and night, please? What you guys were doing, where Yeah, you were, just roughly? Roughly, yeah, I remember everything. Jag kommer ihåg det. He wanted to see the bars around town and spend a little time with some friends and get to know someone outside of his girlfriend's social circle. Han ville se lite grann av barerna runt om i stan och han ville ha något litet socialt umgänge. Han ville lära känna folk som var utanför hans flickväns bekantskapskrets. So we met, I believe it was between 7 and 8. I'm not sure of the exact time. We went to Dansken first on André Long. Så vi träffades vid 7 eller 8-tiden. Jag kommer inte ihåg exakt tid, men det första vi gjorde var att vi gick till Dansken på André Long. And then we were there for half an hour, 45 minutes perhaps. And then we went to another place across the street called Down Under Bar. And it's Australian, so of course like you wanted to check it out and see what it was like. Och sen var vi väl där 30-45 minuter någonting. Sen gick vi tvärs över gatan till en bar som heter Down Under. Och det är en australiensisk bar, så det var klart att han ville kolla in den och se hur det var där. And after that we went to Folk, which is it's not on André Long. It's I'm not sure the address, but it's around Jantoyet area. And we had a drink there, and then after that we made our way up to Hagabion, where we both work. Så sen efter det så gick vi till Folk som inte ligger på André Long, utan jag vet inte exakt adressen, men den ligger i Järntorgsområdet. Vi tog ett glas där och sen efter det så började vi gå mot Hagabion. Så gick vi till Hagabion där vi arbetade båda två. And to give you a timeline, we got to Hagabion around 11 o'clock because they close the upstairs at 11 and they keep the downstairs open until 12. This is where we met 2 other work friends of ours, and we had a couple of beers there with them, and then the 4 of us, we went to Brikhuset again, back on André Longgatan. Och sen, bara för att förklara tidstiden, så kom vi dit vid 11-tiden på kvällen. Att de stänger där uppe klockan 11, men de har nedervåningen öppen fram till 12. Och där träffade vi 2 stycken andra kollegor och vi tog ett par öl där och sen så gav vi oss alla 4 av igen till, sorry, did you say to Brikhuset? Brikhuset, yeah. Yeah. And we got there probably just after 12, and we were there until closing, where we met some other people. Me and Kai didn't know them. They were friends of ours, well, friends of friends. And I don't remember all their names, but my friends sure can give them to you. Och sen så kom vi dit, då var det klockan precis efter midnatt och vi stannade till stängningsdags. Och då träffade vi lite
andra människor som inte jag kände eller Kai. Det var vänner till vänner och jag kommer inte ihåg alla deras namn. Jag tror min vän skulle kunna ge alla namn. And after that, I guess you can call it an after party, but it wasn't really a party. We went to one of the girls' houses. Her name was Hannah, and it was in Heden. And we went there and we had a drink. We played a music quiz, and we were there until me and Kai left at the same time. We left just after 3 perhaps. Och efter det så gick vi iväg på, man kanske kan kalla det en efterfest, men det var inte riktigt en fest. Vi gick hem till en tjej som heter Hanna som bor vid Heden. Och vi drack lite grann och vi gjorde en musikfrågesport. Och sen så gav vi oss av därifrån. Jag och Kai lämnade där det stället samtidigt. Det kan ha varit kanske vid 3-tiden. And then, we left together, and we spoke outside for a bit, and I took an Uber home. I offered him a lift, but he wanted to walk. And that was the last time I saw him. Och sen så, vi gick ut tillsammans och vi stod utanför och pratade ett tag. Och sen tog jag en Uber hem. Jag erbjöd honom att få åka med, men han ville inte det. Han sa att han skulle gå hem. Ja, det var det sista jag såg av honom. Mm. Var det några bråk eller något liknande under kvällen? Were there any quarrels or similar things, something like that during the... No, nothing of the sort. We were merely getting to know each other outside of a work relationship. And Australians and South Africans, we get along well. There was a lot of laughing, joking. You know, it's just mainly surface conversation as we didn't know each other too well. But there was no negative energy or nothing bad happens, no confrontations with anybody of sorts. Nej, det var ingenting sånt. Vi lärde bara känna varandra utanför arbetet så att säga. Australiensare och sydafrikaner brukar komma bra överens. Vi skrattade och skämtade. Det var ett samtal som var ganska ytliga samtal som inte kände varandra särskilt bra. Men det fanns ingen negativ energi, det var ingenting dåligt eller någonting. Ingen bråk med andra personer på efterfesten eller så? And there were no arguments with other people at that after party? No. Bra stämning? So the atmosphere was good? The atmosphere was good, yeah, it was. It was great. It was a fun night. Ja, det var en bra stämning. Det var jättebra. Det var en rolig kväll. Du säger att du och Kai lämnar den här efterfesten, eller vad man ska kalla det, samtidigt. You said that you and Kai left this after party, or what you want to call it. You left it together. Yeah, we did. Var det bara du och han, eller var det flera personer som lämnade? Was it just you and him, or were there more people leaving? A friend of ours left before, but they were waiting outside. But I believe Kai needed to use the toilet, and they left, and then I waited downstairs, and then we parted ways. Det var en som lämnade tidigare, men som var kvar där nere. Sen tror jag att Kai behövde använda toaletten, och sen så man väntade där nere. Sen så gick det skilda vägar. Du tog en Uber-taxi hem. You traveled by Uber? Yes, I did. Mm. Den är klockslaget på den är 03:58. The time of that Uber is 3:58. I'm not too sure, but when I was brought in for questioning, I gave my Uber receipt to or the timestamp to, I can't remember the detective's name, Bjorn something, but I gave him the information. Jag är inte helt säker, men när jag blev inkallad på förhör så lämnade jag över mina Uber-kvitton med tillställning och allting till inspektören. Jag kommer inte exakt ihåg vad det Björn han hette som jag var till dem. Det står 03:58 på det. Kan det stämma då att det var 03:58 som du lämnade? That receipt says 03:58 a.m. So might that be correct? Yeah. Då blir min fråga så här. Hur lång tid innan du åkte iväg med taxin såg du Kai? Eller när såg du Kai senast innan du hoppade in i taxin? So my question then is, how long before you stepped in the taxi did you see Kai? So how long after, when did you see Kai in relation to when you got into the taxi? Well, I don't really understand. I mean, we left after 3 and I got into the taxi. If it's 3:58, it's probably
20 minutes, 15 minutes by taxi to my house. So it was then 3:30 or something. Alltså jag förstår inte riktigt, men alltså vi gav oss av där efter 3 någonting och sen så tar det 15 till 20 minuter att åka hem till mig med taxin, så det kan väl ha varit då 3:30 någonting i den stilen. Var Kai kvar på platsen när du hoppade in i taxin? So was Kai still there when you got into the taxi? Yeah, he was still there. Then he went off. Ja, han var där och sen gick. Så du såg, So yeah. såg du när han begav sig och började gå hemåt? Så att säga? Did you see him start walking away, walking off? No, the taxi just when I got in, it drove off straight away. So I didn't have that. När jag gick in i taxin så körde taxin iväg omedelbart. Så det såg jag. Jag förstår. Jag har inga fler frågor, tack. Då skulle jag ha målsägarens biträde advokat. Försvararen, advokat Bark. När bestämdes det att ni skulle gå ut? När bestämdes det att ni skulle gå ut den här kvällen? When was it decided that you guys were going out this evening? Well, he messaged me earlier on in the afternoon. Early on in the day, I must have been. I'm not in possession of my phone, but I gave all the information to the police. Han textade mig tidigare samma dag på eftermiddagen eller tidigare på dagen. Och jag har inte längre min telefon i min ägo, men polisen har all den informationen. Men det är samma dag. But it was the same day. Same day. Ja, samma. Yeah. Tack så mycket. Inga ytterligare frågor då. Då är förhöret slut.